Här sitter vi i MP. Är det kul, Rosen? Sneaky? Jag kliar lite bollar. Som vanligt då? Ja. Den här filmen hamnar på YouTube lätt. Bara, Sneaky goes Bali. Man kan ju bara gå in i hönshuset här nere. Hönshuset? Ja, då är det där. Där uppe någonstans sitter de. Där i fortet sitter de. Om de skjuter mobilen blir jag tokig. Här är en byggnad, våran byggnad. Rosen! Där sticker Sneaky. Hej då, Sneaky!